Anna, när du fick frågan om den här att få göra Spider-Man 2, hur gick det till? Jag hade precis signat ett skivkontrakt med tyska Sony. Och de gillade en av låtarna som jag hade skrivit på plattan som heter Life, som jag skrev med Jörgen Elofsson. Mm. Och tyckte att den där skulle vara klockren som Spider-Man 2. Vad hade tyskarna med det att göra? Ja, inte vet jag. Så de skulle väl... inte vet jag. Nej, men det var väl dags att lansera filmen där liksom, så småningom. Och de tänkte, ja, men hur kan vi pusha den här tjejen? De trodde väl ganska hårt på mig. Mm. Så. Och då skulle det först vara för Tyskland, Österrike och Schweiz som den här låten var aktuell för filmen. Men då tyckte min ena att det här kan vi göra större. Så om vi hittar en låt som är ännu coolare så kan vi få resten av världen också. Och det gjorde vi till slut. Så det var liksom, det blev den officiella filmen, eller officiella låten. För det, jag antar, det finns väl också i filmvärlden att man gör en låt som är synkad till kanske en lansering av en film i ett visst land. Mm, precis. Så att den blev för hela världen förutom USA, för där var låten redan satt med vad de nu heter. Någon annan tramsig artist. Ja, precis. Men till exempel i Asien vet jag, för där var du och turnerade som 17, eller hur? Ja, Japan var ju helt galet. Det var det. Och det var tack vare det här, eller? Det var tack vare det här. Så det knockade ju in många dörrar för mig. Hur länge då? Hur länge höll det här på? Ja du, den där hysterin satt nog i alla fall i 1,5, nästan 2 år, så tror jag. Fick du göra några sådana här, så här med lite distans till det? Konstiga promotion-grejer för filmen? Klättra på ett hus i ett nät. Faktiskt. Jag fick, det var någon tysk journalist som tyckte det var himla smarrigt och ta med mig till en klätterhall. För jag klättrade ju också, såklart. Det var ju klockrent. Ja. Så jag tror, var det inte så att han klädde ut sin Spider-Man direkt till och med? Och så skulle vi klättra i katte på väggen och liksom köra Spider-Man tema. Och det är så svårt att säga nej också när det är så liksom klockrent på temat. Ja. Vad vet jag? Kan vi inte säga nej till klättra när jag kan klättra och Spider-Man-låt? Ja, sitter man där på väggen. Kul också, men jag tycker att det är kul att klättra, så att det var ju fine för mig. Men det har varit många så här... Ja, många som tycker det är kul att klä ut sig i Spider-Man direkt och komma och överraska mig liksom, och bara, jättekul, 10:e gången liksom. Tror du att det var så här, Anna, att folk som älskade Spider-Man-filmen då liksom fick upp ögonen för dig, eller var det folk som älskade din låt som fick upp ögonen för Spider-Man-filmen? Hur kändes din publik liksom? Det var nog både och. Jag tror kanske inte att det var så mycket att det var Spider-Man-fans som fick upp ögonen för mig, utan jag tror snarare att det var låten som var stark. Det måste vara en dröm för den personen, kanske på tyska kontoret eller på världskontoret för filmen, som bestämde att vi kör på den här låten och att det sen blir en sån superhit som lever i ett och ett. Det måste ju vara vad man siktar på liksom. Så lät den We Are, superhjältehitten, signerad Anna Jonsson, som vi har här i studion. Och det här är ju liksom, här finns ju elementen också med så här, det mäktiga, att vi tillsammans lyfter upp varandra och på något sätt. Och även rockiga såklart också. Sån jävla hit, Anna. Ja. Helvete. Ja, jag gillar den fortfarande faktiskt. Ja, vad kul. Men du, vad, fanns det några... Satt man och pratade om det där? Gjorde man låter, anpassade man låter någonting efter att den ska funka i det här? Absolut ingenting, faktiskt. Låter man gjorde... Låten var skriven innan det här ens kom på tal. Så att, och ingenting gjordes i efterhand heller? Att vi behöver lägga på de här stråkarna eller för den här storbanden, eller vad ska jag säga? Nej, alltså jo, vi gjorde ju en inspelning, men alltså om den var mera, vad ska man säga, dramaturgiskt korrekt liksom. Det tror jag inte, utan den hade nog låtit så. Den låter ganska lik demon liksom. Den spindelmanifierades inte. Nej, utan det var bara så att den var så klockren till just filmen. Spelade du din låt på massa prempor och sånt över jorden, filmpremiärer? Jag var i Berlin och London, men det var de två premiärerna som jag hann med faktiskt. Mm. Träffade du casten någonting? Ja, det gjorde jag. Jag har tagit Tobey Maguire i hand. Ja. Oj, hej. För de tjejerna som gillar honom. Och killarna. Och filmregissören och Kirsten Dunst och den här killen som jag aldrig kommer ihåg, han heter, han som spelar den onda killen nu sist. Ja, han heter James Franco, om inte jag minns. Ja, just han är kul. Han tycker jag är jätterolig. Mm. Han... Och väldigt smart, va? Han pluggar något jätteavancerat. Ja, det... Nu börjar jag igen hitta på. Nu, jag vill att det ska vara så.
Men det var väldigt roligt. Vi gjorde press. Då var det nog tredje filmen som kom. Men det var ju samma cast då som var i Stockholm. Mm. Och han var ju den enda av alla som var i det där gänget. Var han den enda som var lite cool. Alla andra var så nervösa och stressade. Och Kirsten Dunst var jättekonstigt. Man fick så här vanliga 5 minuter med dem. Men han var ju så otroligt avslappnad. Mm. Och skön. Mm. Jag fick nog samma feeling faktiskt. Ja. Men hängde det någonting? Nej, det gjorde vi inte, utan det var liksom på röda mattan dag och dag och lite småsnack. Mm. Mm, jag förstår. Men vad säger du om det här, alltså, superhjältemusik generellt sett? Här? Du hörde ju liksom... Ja, jag blev skitglad av att höra det där lilla medlet som jag hade satt ihop. Det är skitbra låtar tycker jag. Jag tror jag och Anna, vi kom lite från samma musikaliska skola. Ja. För när Anna kom in och såg min Pearl Jam-tröja, så hur lät det då? Jag dreglar. Jag bara glömde, vad heter du? Jag kommer inte ihåg, jag kollar på din tröja. Men om vi tittar på... ni får... Så vi gillade det här. Ja. Vi tyckte det här medlet var bra. Men om vi tittar, det är ju liksom, det är ju U2, det är Black Sabbath, det är Soundgarden, det är Velvet Revolver. Det är ju en viss typ av genre om vi ska se till merparten av de här hitsen. Mm. Tror vi att det måste vara den här typen av musik? Jag tror att det skulle kunna vara otroligt effektfullt om, låt säga, First Aid Kit skulle göra till nästa Avengers-film eller så. Mm. Att man säger, nu har man tjatat ut det här. Alltså det har ändå hållit på ett bra... Alltså, man, ibland misstar man sig och tror att stark musik måste låta högt och låta mycket. Mm. Och så är det ju inte. Det är liksom, ibland är det väldigt mycket starkare med till exempel en ballad eller något som spelar en... Måla med den lilla penseln. Vi har lite exempel på just, kanske, jag vet inte om vi ska kalla den lilla penseln, men det finns andra exempel. Det här till exempel, hämtat från Gotham City, Batman och Robin från 1997. Stark låt! Oj, oj, oj! Han står ju, han ser honom. Vad man än lyssnar på med R. Kelly så ser man ju en man i vit uppknäppt skjorta som står i, och vinden som låser mot honom, armarna. Okay. Här gör ju R. Kelly någonting som du släppte göra, Anna. Veva in filmtema i låten. Och inte bara tema, utan han vevar ju in hela liksom, stan i det. Och det kan jag minns när jag lyssnade. Alltså, tänk om han bara hade fått sjunga så här: People, baby. Eller något sånt som man brukar sjunga. People, baby. Så hade det varit en sån jävla maffig, det är fortfarande maffig R. Kelly hit. Men när han sjunger Gotham City så blir det ungefär som så här: Kessela Oliv. Ja, nästan. Han är verkligen, det är svårt att komma undan med den som en superhit. Alltså, den kan ju inte leva vidare, fast det gör ju det ändå för att den blev... Jo, men det blir det här sellout-grejen liksom. Jo, det här är inte din riktiga låt. Den stan finns inte ens. Det är kanske en sida av det. Gillade du den? Jag tycker att den är helt okej, men det är inte riktigt min musik. Inte din kopp te. Jag har ju väldigt bred musiksmak. Ja, det har jag också i och för sig. Mm. Ja. Men sen har vi, det finns ett annat sätt att göra det på också. Mycket ovanligt, men det här gjordes, ska bara se så jag inte ljuger för er här, något av mina papper står. Jo, det var ju från superhjältefilmen Watchmen 2009, så valde man ett annat grepp. Come gather around people wherever you roam. Bob Dylans fantastiska stämma och The Times They Are Changing från filmen Watchmen. Det handlar ju då om, ska vi säga också, hjältar i en tid och superhjältar inte spelar så stor roll. Det är det som är grejen också. Och i det här fallet kanske smartare att ta en låt som mer handlar om det som filmen handlar om än att hitta en ny låt som man försöker lyfta fram i och med detta. Vad säger ni om det? Jo, här gjorde du just det här smarta att använda en helt annan genre så att det blir starkt. Sen tror jag att just den låten är lite knepig. Det är väldigt svårt att äga den. Det är väldigt svårt att få folk att höra den låten och associera till filmen, vilket ju det blev starkt med din låt. Att det så här, när man hörde den och lyssnade på den så kände man också väldigt starka Spindelmannen-vibbar. Men det är det jag tycker är skönt med det här. Jo, men jag tänker för filmens skull. Du tänker PR. Alltså, jag tänker det, precis. Jag tänker att jag sitter på filmkontoret och ska bestämma vad jag ska ha för låtar till min kommande superhjältefilm. Ja, jag förstår. Då och då tänker jag, ska inte ta Soundgarden, för nu är fåra nog med gubbar som rockar. Nu ska jag ta First Aid Kit med en ny jättestark låt som kommer få folk att reagera för att den inte är som låtar tidigare har varit. Och det var ju starkt att ta en Bob Dylan-låt, men samtidigt så kommer folk inte att associera till filmen. Nej. Slut från expert. Vi får se om det blir First Aid Kit i någon kommande. Det vore ju häftigt. Vi håller tummarna för detta. Anna, du, vad gör du nu? Vi googlade lite på internet och det känns som att det är ganska många som saknar dig där ute. Ja, så är det så. Ja, men det är, jag är faktiskt mammaledig, så jag kommer direkt från sandlådan. Ja. Men blir det mer musik snart? Ja, det blir det garanterat. Men riktigt när, och det kan jag väl inte lova, men det kommer komma, absolut. Mm. Det gör jag.
Det är ju nu, den är kanske helt färdiginspelad i och för sig, Spindelmannen film på gång igen. Ja. Skulle du vara sugen? Alltså, chansen om den gav så skulle jag ju inte tacka nej. Det skulle jag inte göra. För det var en kul liten berg- och dalbana. Nu får PR-rys på armarna. PR-series the comeback här. Spindelmannen igen. PR-rys på armarna. Men nu är det väl Bond som gäller? Ska det inte vara så? Ja, det kanske det är. Eller? Det är ingen dum idé. Det är ett helt annat kapitel. Den kommer i november eller något sånt. Eller är det... Ja, jag tror Gud, som populärt koll. Ja, jag inbillar mig i det i alla fall. Vi får se. Anna, tack så mycket för att du kom hit idag. Tack själv, det var jättetrevligt. Hälsa ettåringen där hemma också. Det ska jag göra. Ja, ha det bra. Hej. Hej då.